människor som insjuknat i TBE har halverats jämfört med i fjol. Folkhälsomyndigheten har bara fått in 13 fall av den fästingburna sjukdomen hittills i år. Resultatet kan tyda på låg fästingaktivitet som i sin tur kan bero på det torra, den torra våren. TBE-fallen brukar dock i regel öka i juli och i augusti.